P4 Premiär är ett 2 timmar långt populärkulturprogram på bästa sändningstid, skulle man kunna säga. Men det skulle behövas 2,5 program för att rymma din musikaliska box som har 5 timmars musik. Du pratar om Bowing Box nu, Benny Anderssons orkester. Precis. Ja, det är ganska mycket faktiskt. Ja, jag talar ju inte om ditt livs karriär, för då skulle vi behöva månader av programtid. Nej, det är inte så. Det är ganska intressant. Har vi börjat nu? Ska jag prata länge eller ska jag prata kort? Kan prata lite kort, men det men då kan vi fortsätta sen. Ja. Okej, då kan vi reda ut det där. Ja, gör vi. För det där verkar som du har räknat på. Jag har gjort det faktiskt. Ja, du har det? Fantastiskt. Missa inte det om en liten stund. Benny Andersson is in the house, om man ska tala lite med sån här hiphop-terminologi. Och jag går vidare här till en mycket erkänd musikant som jag senast såg faktiskt igår morse i tv när han spelade så fint i SVT:s Lucia-morgon. Och nu är alltså den levande legenden som inte spar på julekrutet här i P4 Premiär, Benny Andersson. Kan du ta om det där? Jag vet inte vad jag skulle svara på. Nej, men jag ville säga något fint. Levande legend. Ja, hellre det än död, men jag känner mig inte som en legend. Det gör jag inte. Gör du inte? Nej, jag känner mig som hur 17 identifierar man sig som en... Nej, det funkar inte så. Nej. Jag arbetar på, som jag alltid har gjort. Jag försöker skriva musik, ibland går det bra. Det har varit så genom året, jag vill alltid spela in det jag har gjort. Så om man inte spelar in musiken man har gjort, då vet man inte var den tar väg. Så till exempel, jag håller på just nu och jobbar med Kristina Lugn, Lasse Rudolfsson och även Björn Ulvaeus. Till den här musikalen på Orionteatern som har premiär i februari. Hjälp sökes. Just det. Och då är det till för teatern. Alltså vi skriver ju till teatern för det som ska ske där. Men det blir kanske en 40-50 minuter musik. Och det måste jag ju spela in. För om man inte gör det, annars flyger det ju bara bort när föreställningen är slut. Så fungerar jag. Och så har det varit i alla år. Någon slags arbete. Sen har det gått otroligt bra genom åren. Och man har ingen anledning att slå sig för bröstet för det faktiskt. För det är ju att man har fått en talang. Det är ju inte ens egen förtjänst. Arbetet i sig kan man säga. Det kan man möjligtvis ta åt sig för att jag jobbar med det som jag tycker att jag har. Men det gör ju alla andra också, så det är ingen skillnad om du förstår vad jag menar. Jag förstår vad du menar och jag tycker det är underbart att det finns ödmjuka människor. Det är inte ödmjukt, det är bara högst realistiskt resonemang. Benny, det är i alla fall väldigt kul att du är med i P4 Premiär. Tack. Det känns lite som julafton redan nu, tycker jag faktiskt. Det gör det när man har fin besök i P4 Premiär. Benny Andersson. Äntligen kan jag säga välkommen hit på riktigt. Tack så mycket, trevligt. Men jul, det är för att du har sån här rolig mössa på dig. Ja, precis. Ja, men det är så bra med mössor nu för tiden. Att man får ha dem inomhus. Och man slipper har tvätta håret, det är det. Bad hair day. Har du aldrig det? Jo, det har jag. Men jag har ingen mössa. Men du skulle ju kunna dra på dig en riktig tomteluva these days. För just nu känns det, Benny, som man förknippar dig med julen. Nej, det gör man väl inte. Jo. Fast vi har gjort en julskiva. Benny Anderssons orkester har gjort en julskiva. Det var den jag syftade på. Det bör alla artister göra. Ja. Alltså skälet till att vi har gjort det är att eftersom jag har en orkester som kan spela precis vad som helst. Så är upprinnelsen till det här att jag ville spela in Schuberts militärmarsch. Det är ett orkesterstycke och det är den som de spelar när den man ser i jultomten på Disney-programmet. Ja, just det. Så den har vi spelat in. Så den finns där i någon slags originalarrangemang. Mer eller mindre, ja just det. Det var det som fröt till jag tänkte man har en sån bra orkester som kan spela det där på riktigt. Liksom. Och Tomtarnas vaktparad som också är en liknande stycke kan man säga. Och sen lite nya låtar som jag har gjort. En del instrumentala, också några med text av Björn Ulvaeus. Men hur känns det för dig? Hur mycket, vad ska jag säga, tävlingsinstinkt har du när det gäller, jag tänker julskivor. Det har ju blivit en grej att alla ska släppa. Inte ett skit? Nej. Okej. Utan det är mest, alltså, vi måste ju ha någonting att göra i den här orkestern. Så är det, och vi har inte gjort något på ett tag. Nej. Så tänkte jag, men nu när julen kommer, vi har gjort en box också som heter Bowing Box. Ja, och då måste jag vänta, stopp. Nu måste jag bara, för du sa det själv. Ja. Är det du som är så fyndig? Jag är jättekul. Det var du som, du måste ju ha känt så här, bara, det här är så kul så att det här
För jag menar, det är verkligen ett alternativ till bag-in-box. Ett alkoholfritt alternativ. Precis. Ja, det är det. Hur kändes det när du kom på den titeln? Vem ringde du först? Jag tror vi satt och pratade bara. Men som sagt, det är allting som vi har gjort med Benny Anderssons orkester genom åren. Man ska inte känna sig lite sorgligt i det här början på slutet. Om det kan man ju aldrig veta, men det är inte tänkt så. Det är inte det? Nej. Okej. Men då, för att toppa då den här mastodontboxen som innehåller 5 timmars musik. Är det så mycket? Jag kanske är. Ja, jag har räknat på det. Ja. Medan du har räknat på hela din karriärs musik har jag räknat på boxen. Det är 5 timmar. Och sen är det massa andra grejer. Det är rörligt material, DVD-er. Ja, det är det. Och så vidare. 2 DVD-er. Och så toppas det då med... Och så ligger julskivan i den här boxen som en liten ny sak. Så... Hur viktig är musiken för dig på julen? Hur liksom, om du skulle ranka de julingredienserna vi har, vad kommer musiken? Det vet jag inte, mitt i all soppa där. Jag tycker julen är rätt stökig faktiskt. Asså? Ja, det blir ju det. Du tänker på stressen och... Ja, det blir ju någon slags... Stress vet jag inte. Men man ska ju liksom förse alla med roliga julklappar och det är ju för sig kul. Problemet är att man ska ju göra det där i tid och inte liksom 2 dagar för julafton. Men är du en sån som rusar runt just några dagar i julruschen? Nej, det kan bli så. Ja, det är så? Ja, jag gillar inte det. Nej, okej. Men tillhör du de här som säger att nästa år ska vi inte ha julklappar? Nej, det säger jag inte. Däremot tycker jag att det blir rätt mycket ibland. Speciellt när man har några barnbarn. Det tar aldrig slut. Nej, det är inte bra. Nej, det är inte bra. Du, nu har vi pratat jul och julmusik, så jag tänkte att ska vi inte sätta lite julstämning nu här och nu genom att du får välja en favorite från... Ja, Tomten har åkt hem. Vi ska spela Tomten har åkt hem. Kan du säga någonting om det som en... Det är egentligen en spelmanslåt. Svårsjunget, ett stort register. Men jag tänkte, kan du prova och se? Jag frågade Björn, går det att skriva en text på det här? Och sa han, ja, det gör det nog. Och så gjorde han det. Det är en rätt kul text faktiskt. Benny Andersson, du antydde ju inledningsvis att du faktiskt suttit och räknat på hur mycket tid du har spelat in sammanlagt på skiva. Alltså allt som allt, från Hepstars, ABBA, Bau, ja men allt du har gjort. Vad handlar det om? Månader? Ja, alltså på en höft. Ja, jag förstår. Och när man ska berätta det för dig nu så måste jag göra det igen på en höft. Liksom. Okej, du kan räkna högt, det är spännande. Jag har försökt räkna ut hur många, sen jag började skriva musik med Hepstars, när det nu var 60 någon gång, 2, 4. Från No Response och framåt, hur mycket jag har skrivit, hur många skivor vi har spelat in med ABBA, några, och det med Hepstars, Chess, Duvemåla och så vidare. Va? Man tittar på det, kan det bli kanske 20 timmar? Ja, det är helt otroligt. Men det är inte så mycket, vet du. Nej, om du då tänker att det har tagit 40 år att skriva 20 timmar musik. Då blir det... Vad blir det kvar liksom? Det är en halvtimme om året, eller hur? Ja, just det. Om man räknar så. Ja. Så lite har du jobbat med Anders. Så mycket har du legat på latsidan. Skulle man kunna säga om man väljer att... Men jag kan säga så lång tid tar det om man ska bli nöjd med vad man sysslar med. Ja, jag förstår hur du tänker. Och det tror jag gäller vilken typ av konstnärligt arbete som helst faktiskt. Ja. Att man måste ägna det tid så att man får en chans att välja bort allt skräp. Har du våndats mycket sådär just den där konstnärliga kampen att få till det där? Nej liksom? Då, det är ingen vånda, det är en glädje. Är det? Ja, och sen är det så att allting blir ju tyvärr inte lika bra. Så om man kunde backa bandet så skulle det försvinna många timmar där man säger det här kanske jag inte skulle ha gjort just då. Men det ska ju vara så att när man är mitt i det att man ska känna sig nöjd med det då. Sen gör ju tiden sitt och så ångrar man sig lite vissa lägen. Men på stora hela är jag rätt nöjd. Du är duktig på kill your darlings. Nej, jag keep my darlings. You keep your darlings. Det är så det går till, vet du. Om man gör sig av med dem, då blir det ju inget kvar. Ja, men jag tänker mera just det där när du säger att men det ska vara hög kvalitet och det som du inte gillar. Jag vet inte om det är hög kvalitet jag är ute efter. Jag är bara ute efter liksom att min egen kropp ska svara på det jag gör. Du vet direkt, omedelbart när det är bra. Jag vet vad jag tycker om. Ja. Och det jag tycker om, det behåller jag. Ja. Och det andra, vad händer med det? Ja, det vet jag inte, för det kommer jag inte ens ihåg. Det försvinner på vägen. Ja, det försvinner. Och ibland, jag tror att det handlar om urval. Att ens arbete går ut på att välja rätt
i det flödet som man eventuellt är inne i. Liksom. För hade jag behållit allting, då hade det inte blivit 20 timmar på 40 år, utan då hade det ju blivit 20 år av 40 år. Ja, såklart. Förstår du vad jag menar? Ja, förstår precis. Så det är en lång process att få ihop 3 minuter av hyfsad musik. När du, om du skulle få möta den här unga killen där 62 som skrev till Hepstars, som var med i Hepstars, vad säger du om din egen utveckling musikaliskt? Jo, alltså man får ju försöka sträva efter att ge sig på saker som man inte har total kontroll på, för att det ska kännas roligt. Att ens arbete att det ska vara någon vits med det. Det är ju ingen idé att liksom göra samma låt i 40 år, tycker jag. Så utan jag försöker hitta situationer där det blir lite motstånd. Tanke med ja, precis. Till exempel nu ska vi göra en musikal på Orionteatern som har premiär i februari. Där ska det skrivas musik. Jag har gjort det mesta av det. Men då är det 2 kor och en häst, en get, en gris, 3 gäss och en hund som ska vara med. Ja, hur blir det då liksom? Vad är det för musik man ska ha i ett sånt sammanhang? Hur blir det när... Jag vet ju hur det känns när det kommer in en stor friserhäst och ställer sig på scenen. För jag var nere på Orion för något år sedan och såg det. Det är helt magnifikt. Och det där vill man ju hjälpa till liksom. Och då vet frågan, vad ska det vara då? Precis, vad ska det vara? Och det är bara du som kan känna. Vi är ju fler. Kristina Lund, Lasse Rudolfsson och även Björn Ulvaeus är med och skriver sångtexter. Precis. Vi ska prata mer om det om en liten stund. Ja, men jag bara sa det nu. Underbart. Tycker du att när du går på stan, hur är det att vara Benny Andersson, höll jag på att säga, det är en bra fråga. Nej, men alltså det här, folk är starstruck idag, det är liksom en kändiskultur som bara accelererar. Hur är det för dig? Jag vet inte, jag känner inte det. Du gör inte jag är det? Så van vid att folk känner igen mig, det gör inte mig ett dugg. Liksom. Nej, du tänker inte på det. Det har varit så sedan 1965, så det gör inte mig något. Jag minns ju när jag var 10 bast och jag är på Åhléns med min mamma och vi ska åka ner och hämta bilen i garaget. Och när jag står där och trycker på hissen så öppnas hissdörren och ut trillar 4 personer som är den mest kända musikaliska export vi någonsin har haft i Sverige. ABBA. Mm-hmm. Jag kunde ju inte sova på flera dagar efter det. Var var det någonstans? På Åhléns City. Vad gjorde vi där då? Det är en bra fråga. Det är därför jag bjöd in dig idag, för att få svaret på denna fråga som har jagat mig, hemsökt mig. Jag vet inte, det var nog någon jippo, för ni var... Vi kanske har varit och signerat skivor eller något. Det tror jag, någonting sånt, för ni var flashiga och fina. Och jag kom ju inte för mig, jag stod ju bara med som en sån här guppy med öppen mun och stirrade. Jag kom inte ens för mig att be om en autograf. Men du kan få en nu. Ja, tack. Äntligen, säger jag. Ja, Benny Andersson. Jag måste fråga, man ser ju inte dig i sån här vimmelögonblick. Sist jag såg dig, det var när du hade Meryl och gänget från Mamma Mia på besök. Stor, flashig premiär. Ja, det var ju fantastiskt kul. Ja, Jag var ju värd för det. För de bodde på Rival och vi hade premiärvisningen på Rival och party på Rival. Och så det var faktiskt väldigt trevligt att ha ett eget hotell i det läget. Det förstår jag. Men du, jag tar med dig på ett litet vimmel här och nu. Är du med? Okej. Benny Andersson, om du skulle lista de där, du vet, magiska milstolparna i din karriär, förutom när du var väldigt ung och fick ett dragspel. Vad säger du? Det är egentligen det viktigaste. Ja du, det är rätt svårt. Jag kan säga att efter att jag hade gjort något som heter Sunny Girl till Hepstar, då tänkte jag så här, det här, och då hade vi ju hållit på ett tag. Och Hepstars hade spelat in lite covers, Cadillac och Farmer John. Och sen började det sinade liksom, vi hittade inga låtar att spela in, och så tänkte jag kan ju försöka skriva, eftersom Lennon McCartney skrev låtar till sitt band. Ja. Om det var ju så var det för väldigt många, hela jordklotets blivande låtskrivare liksom, tyckte ju likadant. Så gjorde jag det, och den andra låten gjorde var Sunny Girl, och den blev 1 på 10 topp, och då hade vi inte haft en 10 topp 1 på bra stund. Så då kände jag det, att det här är
det är nog det här jag ska göra. Och anledningen till att jag tyckte det var att när jag gjorde den så hade jag kontakt med vad jag gjorde. Det vill säga på samma sätt som jag gör nu, 40 år senare. Att jag kände att det här jag gör nu, det har någon slags ingrediens som tilltalar mig. Jag visste vad jag kände när jag gjorde den. Och så visade det sig att det var jag inte ensam om. Att tycka om den här melodin. Liksom, texten är ju rusen. Men titeln är bra, texten är superkass. Men låten är fin som helhet. Liksom. Så då tänkte jag, det här ska jag göra. Från och med nu så är det här det jag ska syssla med. Så det var ju en viktig vändpunkt kan man säga. Har framgång, tror du att det förändrar en människa? Jag tror att det kan förändra väldigt många människor. Ska jag svara för mig själv så tror jag inte att det har förändrat ett dugg. Mer än möjligheten att kunna göra exakt vad man vill när man vill. Det är ju kanske... Att man inte är beroende av... Ja, det är rätt viktigt. Folk. Men det infanns ju inte förrän, ska vi säga, någon gång 1975. När jag började känna det, att nu har man möjligheten att göra exakt vad man vill. Och då ska man ju vara väldigt försiktig med vad man gör. Liksom. Se till att man håller klassen, liksom, stilen. Men det är häftigt, men jag tänker också så här, när man har en sån... Tycker du det är jobbigt att sitta och prata framgång förresten? Nej, du får prata om vad du vill. I'm here for you. Nej, men jag tänker så här, att jag tjatar om det här med framgång. Men det är fascinerande på något vis. Jag tänker, vad händer med självförtroendet när man får mycket framgång? Det är fint. Ja, det måste ju vara. Det hjälper ju. Ja. Det gör det ju absolut. Att man vet att det här går. Om jag bara ser till att inte ge upp för tidigt så blir det bra. Va? Ja. Så det har jag lärt mig. Så är det. Ja. Om man inte ger sig förrän man är totalt nöjd med vad man håller på med. Då vet ju jag att vad som än händer med det här så har jag gjort så allt jag kan för att det ska bli så bra som möjligt. I mina öron och ögon i alla fall. Och då är man inte så påverkbar av vad andra tycker. För jag tänker också att man kan använda, jag tycker du var härligt kaxig när du bara, ta ner min affisch från Arlanda. Ja, men det var jag tyckte för att de skulle sätta upp en bild på Madeleine Sjöstedt. Ja. Det tyckte jag. Det tyckte de inte på Arlanda. Nej. Men det kan de göra. Ja. Nej, men just det där att man kan använda sin pondus. Alltså kan du känna att det... Nej, det har inte med pondus att göra, utan de anser väl där ute att om man inte vill sitta på den där väggen så ska man inte behöva det. Nej. Det gäller ju inte bara mig. Liksom. Nej, men det var väl det här med Slussen. Du är engagerad. Ja, precis. Och nu sätter vi ner foten här. Nej, det var bara ett sätt att säga att varför ska jag representera Stockholms kommun när de som just nu sköter den har huvudet under armen. Så är det, va? Jag tycker att hela Slussen-projektet är en stor katastrof. Och jag vet inte riktigt om de har kommit fram till hur det ska bli än. Nu blir det ju till exempel ingen galleria där hissen skulle vara. Där folk som inte kan gå i trappor skulle åka, då skulle de gå in i gallerian. Nu blir det ju ingen sån. I alla fall blir det inte som de har tänkt sig. Så jag vet inte. Jag hörde nu att de har börjat stänga butiker och riva innan beslutet faktiskt har gått igenom alla instanser. Det låter också lite som huvudet under armen om du frågar mig. För nu ska jag vända mig till dig, Benny Andersson, aktuell med Bow In Box. Men det här med att alla släpper julskivor nu för tiden. Nu har ju även du sällat dig till julalbumskaran. Ja, det är jävligt tråkigt egentligen. Ja. Jag tycker faktiskt det. Men som jag sa då, att eftersom jag har en orkester som kan spela Schuberts militärmarsch som den ska spelas, så tyckte jag att det borde vi göra. Det är kriteriet för att man borde få spela. Nej, man får göra, var och en får göra precis som den vill, så det är inte det. Det kan bli lite mycket bara. Och det är ofta samma låtar. Den där är ingen som har spelat in, det kan jag säga. Men du, julkonserter då? Får man inte se Bowie? Nej, det får man inte. Vi hade inte planerat. Man måste planera med den här orkestern. Hur löser du logistiken? Det är väl ändå du som är chef? Vi ska ut i sommar. 2 sista veckorna i juli. Då måste man säga till nu. Så att alla vet att det är det som ska vara under de här 14 dagarna. Så att de håller rent i sina kalendrar. För alla har väldigt mycket att göra. Så det är svårt att få alla på samma plats vid samma tidpunkt. Så i det här fallet med julkonserter, det var inte aktuellt. För det var ingen som hade pratat om det. Okej, så nu får man nöja sig med att slå på en DVD från boxen helt enkelt. Om man vill se er också. Om man vill se oss också så kan man göra det, ja. Benny Andersson är
in the house, som vi säger. Benny Andersson, en man med många strängar på sin lyra, kan man väl i ordets bemärkelse ändå säga. Benny, vi pratade också lite inledningsvis om ett annat projekt som jag tycker är så spännande att du håller på med. Det är du och Kristina Lund och flera stycken. Men du och Kristina tycker jag är en sån underbart skön och lite udda säkert i mångas öron konstellation. Ja, det vet jag inte. Vi hade ju samarbete, det är ganska länge sedan, det är väl säkert 10-15, jag vet inte hur länge sedan det är, men Mio min Mio på Dramaten. Var det där ni liksom möttes? Hon hade dramatiserat den och Ingrid Dahlberg frågade om jag ville göra musik. Jag tyckte jag lät rätt kul. Och så skrev Kristina texter till musiken. Så vi vet sedan länge att det funkar bra. Och hon har ju skrivit till Benny Anderssons orkester När nu mår jag mycket bättre. Precis. Så det är bra och vi känner varandra rätt bra genom åren. Så det känns bara fint. Så hon har skrivit ett manus efter en idé av Lasse Rudolfsson, regissören. Och han ingår ju också i han är med i min orkester. Din orkester, det är också visst, lite... It's a small world. It's a small world, precis. Ja. Så är det. Denna demonregissör som han faktiskt är. Han är också. Regifrisör. Vad sa du nu? Frisör. Regifrisör, ett nytt ord. Ja. Okej, och nu ska ni sätta upp den här pjäsen på Orionteatern. Hjälp sökes. Ska man säga hjälp sökes? Och då måste jag ju fråga, vad är det för hjälp som söks? Ja, det är en bra fråga. Jag tror det är... Som sagt, det är en idé av Lars som Kristina har skrivit ett manus till. Och sen har jag gjort musik och så skriver Björn sångtexter. Okej. Det handlar om 2 bröder som har ärvt en gård med massa djur. Och de behöver hjälp att sköta den. Just det, och djuren ska vara med på scen. Ja, djuren är med på scen. Det är det som är det fina. Det är hela tanken med det. Det är så det börjar egentligen. Det var Lasse Rudolfsson som... Han vill gärna ha djur med nu för tiden. Han är också lite härligt galen. Orionteatern är ju numera... Det är ju halva teatern är ju stall, vet du, så man kan ha just det. djur. Ja, så det är jättefint. Han har gjort flera saker med hästar bland annat. Men jag måste ändå fråga, den vanligaste frågan från journalister, det måste väl ändå vara: blir det någon återförening? Ja, de har slutat med det. Okej. Ja, det är du som frågar nu. Det var ingen fråga, jag var mera... Nej, jag försökte smyga in från ett annat håll. Jag tror faktiskt att de har slutat med det. Ja. För jag fick ju en liten ljusöppning, det var inte jag som fick den, men jag hörde den när det talades om ett ABBA-museum som snart ska Ja, just det, fast öppnas. Det har inte jag ett dugg med att göra. Jag vet. Vi har någon slags insyn i det, för vi vill ju att man vill att det ska vara någorlunda schysst. Va? Ja, det är klart. Men det är egentligen Universal som sköter det där, alltså med katalogen och alla grejer. Ja. Men vi vet ju ungefär vad som ska ske, men jag tycker... Ja, det ska väl bli intressant. Det som är bra är egentligen att istället för att det är ett ABBA-museum, att det är ett svenskt Hall of Fame. Det tycker jag om, tanken på att alla är där. Liksom. Just det. Från, jag vet inte var de tänker börja. Jag skulle börja med Ove Thörnqvist. Ja, okay. Men de kanske börjar med Evert. Jag vet inte. Så det ska bli ett hus för alla som har liksom ägnat sig åt som har musik gjort och texter. avtryck i parketten. Så tror jag. Men Benny, nu när vi ändå är snuddar vid ämnet, nu får du välja din ABBA-favoritlåt. Jag känner att vi måste köra en ABBA-favorit. Alltså det är ju rätt svårt. Är det? Ja, det är det. Jag tycker det finns ganska många som är likvärdigt bra, fast de är lite av olika kaliber. En som passar in en fredag då, om man vill känna lite så här euforiskt drus i kroppen och... Ja, det är bättre att du väljer någon. Arbetsveckan är över. Ja, men då finns det ju bara en. Nej, det finns många. Men jag tycker Dancing Queen funkar alltid en fredag. Ta den. Och nu har det börjat bli dags att runda av. Och det känns, måste jag säga, lite lyxigt att få haft Benny Andersson här under hela programmet. Benny, hur jagad är du av media och journalister dagligdags nu för tiden? Men det är inte så mycket. Det är som jag sa förut, alltså det är ganska lugnt nu för tiden. Det är när det dyker upp något projekt som man är inblandad i, som då kan de vara intresserade av vad det är för någonting. Men av mig så personligen så jag tror det är ganska uttömt. Du, en annan sak jag undrar med när det gäller
Bau, så tänker jag så här, när du startade Bau, 25 år sedan sa du? Nej. Orsa Spelmän, det är 25 år sedan vi började. Bau är 11 år i år. Eller blir, 11 år. Men jag undrar, vad är den egentliga skillnaden? För att jag tror att det uppstår ibland lite förvirring. Vad är Bau och vad är Orsa Spelmän? Att de är en egen orkester som du jobbar med, men... Ja, Orsa Spelmän är en del av Bau. Alltså det var ju så att jag och orsingarna höll på ganska länge, 10-15 år. Gjorde några skivor, ett par stycken, 3 kanske. Och så var vi ute och spelade. Och sen så hade jag lite musik. Jag hade en låt som jag tyckte var i Tor Erlings anda. Så tänkte jag, den här kan vi ju spela in, men då måste man ha lite fler musiker med. Man behöver en klarinett och en flöjt och en kontrabas och lite sådär. Så då ringde jag några kompisar och så var det vissa, jag visste ingen som spelade tuba till exempel, ingen som jag kände i alla fall. Och då var det någon av de andra killarna som jag vet, nämligen Kalle Jakobsson. Så då blev det en orkester på 14 plus 2 sångare. Vi hade bara Helene från början. Sen var Tommy Körberg med som hemlig gästartist varje gång vi var ute. Han stod på affischen, så hemlig var han inte. Nej, precis. Men den här låten, den heter Vår sista dans. Och det var så det kom till att vi blev en större orkester. Du som då har jobbat så pass länge med musik och sett hur branschen både har förändrats och liksom hur det ser ut idag jämfört med när du själv var ung och började jobba. Tror du att om du hade så att säga stått i början av karriären idag och varit i 20-årsåldern, att du hade valt samma vägar, eller hade du hängt på många unga människor som går via tv eller via såna här idolprogram och så vidare? Vad säger du om den här utvecklingen? Ja, alltså jag tycker inte om det. Nu är det visserligen så att det kommer fram en del bra människor genom de här talangprogrammen, men de är ju inte trevliga. Alltså på något vis så är det en förvanskad bild av hur det egentligen ser ut i verkligheten. Jag kan ju säga som exempel att när vi har haft audition nu senast till Kristina från Duvemåla i Finland. Det är ett par år sedan den var. Så då kommer folk dit och de förväntar sig på något vis att bli behandlade som de har sett på tv. Man ska avbryta dem mitt i, att man ska göra dem hugg och slag och säga du är inte vattenvärd. Det är rätt fruktansvärt faktiskt. Så jag ser aldrig de här programmen. Jag har sett så pass mycket av dem så att jag kan säga att jag vill inte se dem, för jag tycker det är bara skit. Även om det finns många bra människor som kommer dit och sjunger och vad de nu gör. Det är inte det. Det är inte dem det är fel på, utan det är själva upplägget som är fel. Men nu verkar det vara som att människor tycker det är kul att se det. Så då ska vi ge dem det. Det gillar inte jag. Vad tycker du om musik idag som kommer? Idag är unga människor, de går man ur huset för att se DJs som har blivit artister. Ja, det är rätt spejsat tycker jag. Ja. Nu gillar jag till exempel Avicii. Han har gjort bra grejer. Men jag har inte insatt i det. Jag lyssnar inte så mycket på pop och har inte gjort på de senaste 20 åren faktiskt. Jag vet inte riktigt vad som sker. Mer när det dyker upp något sånt som inte går att undvika. Nej, precis. Ja, det tränger fram till en oavsett man vill eller inte. Vad önskar du i julklapp? Ingenting. Ingenting? Nej, det är bra som det är. Inga materiella grejer till dig? Nej, det är bra. Bara kanske lite kärlek och lite skön musik? Lite mat. Och lite god mat. Benny Andersson, stort tack för att du kom till oss. Det var trevligt att vara här. Underbart. Hej, hej.